Patrik Jansson, 29, tjänar mer än genomsnittet i kommunen. Lisa Sven Samuel Tolin närmar sig från vänster. Hej. Hej. Samuel har tidigare haft en relation med din nuvarande partner. Din bil har nu parkopplats till Nomi. Ebba kommer att bli nöjd med dagens inköp. Tack. Ska jag sätta på din favoritmusik? Ja, jättegärna. Fotgängare om 2, 1. Bromsning aktiveras. Skannar registreringsskylt. Bilen. Kan jag bygga hotell på Odengatan? Du bör inte bygga hotell på Odengatan. Okej, jag väntar. Vi kör. Fick du min Snapchat eller? Jag hänger inte på Snapchat längre. Snapchat har sjunkit kraftigt i popularitet. Mm. Mina favoritchips. Mm, jag vet. Tack. Vill du ha vin? Mm. Vill Sara ha rött eller vitt vin? Rosévin. Skål. Skål. Och morgonheterna. Vi börjar med att appen Nomi har stängts ner i hela Sverige. Och anledningen är att den inkräktar på personuppgiftslagen. Vill Sara ha mjölk i kaffet? Tjänsten är inte tillgänglig. Vill Sara ha mjölk i kaffet? Varsågod. Tack. Har du mjölk i mitt kaffe? Ja. Alltså jag dricker ju aldrig med mjölk i kaffet. Gör du inte? Nej. Har jag laktosintolerant? Jag tycker faktiskt att det är lite konstigt att du inte vet att jag är laktosintolerant. Nomi funkar inte, så då har jag inte koll. Va? Skämtar du? Det funkar inte det? Nej, har du inte sett det? Nej. Tjänsten är inte tillgänglig. Stopp, gjort en macka. Med skinka? Mm. Jag är vegetarian. Va? Skämtar du? Nej. Du vet ju inte ens vilken musik jag lyssnar på. Jo, det är visst. Okej, sätt på min favorit. Men, sluta löjla dig, jag vet ju vad det är. Ja, vad får se då? Ja, okej. Jag måste. Fel skiva. Ja, okej, jag vet inte allt om dig. Kan du något om mig? Ja, men, det är väl klart jag vet grejer om dig. Okej, bevisa det då. Ja, okej. Ja, visst. Hallå? Hej, du, det är Sara, Ebbas flickvän. Du vet, Nomi har lagt ner. Jag tänkte bara höra om du har lite information om Ebba, om hennes favoritskiva till exempel. Nej, tyvärr, det får du verkligen ta reda på själv. Oh, fan. Men du, skitsamma. Bäbä, vita land. Men, sluta. Okej, förlåt. Men du, ska inte vi åka iväg helgen bara? Kanske åka till Kolmården och kolla på delfiner? Nej, varför ska vi göra det? Ja, för du gillar sånt, eller? Nej. Jag går och lägger mig. Ja, men... Okej. Jag tror inte det här funkar längre, Sara. Vad menar du? Du och jag. Då vill det göra slut. Ja. Hej, välkommen till Nomi. Hej, och välkommen till Nomi. Jag vet vad du gillar. Du gillar pop. Du gillar färgen grön. Och du är kär i mig. Ja, det är jag.